Ja, det är otroligt. Alltså, det här är så... Man blir ju lite skrämd. Eller jag har perioden när jag blir skrämd av det här. Av att folk tatuerar. För ja, men det är ju en läskig grej liksom, med tatuering. Men... De alltså, de fattar att det är permanent. Det är faktiskt otroligt. Skitfint. Är det den som är felstavad med min handstil? Nej, sluta. Vi har inte gjort något fel. Nej. Jag erbjöd att betala henne för att gå och lägga till det där ljudet. Ja, men hon bara nej, om jag får ha det felstavat. Men det är också så kul att det är, vi har inte gjort något fel och jag har gjort fel. Vad gör Edvin till en så bra motspelare? Han är en open-minded och trygg person. God, som man känner sig trygg med. Tack. Edvin, samma fråga till dig då. Omar är en väldigt modig person. Framförallt i sitt skådespel. Han är inte rädd för att följa impulser och det utvecklar mig och scenen. Ooh. Yeah. Här får ni svara på lite gemensamt kanske. Hur viktiga har fansen varit för Young Royals framgång? Jag tycker att de är ju allt på något sätt. Utan dem så hade vi inte nått ut med den här berättelsen. Nej, verkligen. Det är ju de som gör liksom literally all promo typ. Alltså de verkligen pushar Young Royals i allas face. Mm. Vilket vi dör för. Vi står gladeligen här och gör intervjuer med DN. Men det är de som gör det hårda arbetet. Exakt. Här är en person som har sytt sin egen skolbläser. Jocke känner vi igen. Ja, det är otroligt. Mm-hmm. Han gjort slipsen också? Ja. Yeah. Wow. Ser ni var han står någonstans då? Ja, han står ju också framför Kaggeholm. Mm. Det är helt otroligt. Och jag älskar håret. Färgen på håret, otroligt. Nu har ni sagt hej då till era kära rollfigurer. Vad har ni lärt er av Wilhelm och Simon? Det jag har lärt mig av Wilhelm tror jag är att det är okej att bryta ihop över saker som känns väldigt triviala utifrån sett. Mm. Alltså om man har bråk med familjemedlem eller om man inte har fått svar på ett sms från personen man älskar, så är det okej att tycka att det är fruktansvärt. Ja. För det är det i den åldern. Ja, det är okej. Ja. Jag har lärt mig att det är okej att, att man inte behöver vara liksom on top och vara perfekt som människa. Man kan också ha dåliga dagar och ändå vara stolt över sig själv. Mm. Mm. Nice. Stort tack.